761 kan bryta. Då vill jag börja ta fram en ränna 761. Ja, bra. 763, mycket vatten. Över halvfall. Ja, du kan bryta kanonerna. Jag bryter. Strålförare, då vill jag att det säkra nödutgången. Bakre. Chaufför 755 kan hjälpa till med slang så länge. Hjälper till med slang. Vad fan? Chauffören 755, du får komma direkt nu. Det kan gå lite närmare och släcka av det där. Sen så öppnar det främre nödutgång när det är släckt. Ja, bra jobbat. Så öppnar främre nödutgången och ventilerar. Josef som försöker hoppa upp. Det ligger personer i rännan här som de måste dra undan. Det ligger personer i rännan här som de måste dra undan. Hur mycket vatten har du? Alfa. Okej, du kan stänga av pumpen så länge så hjälper det till med att trygga vattenförsörjningen från 755. Ja. Andra personer på väg ut.
Det ska finnas en kvar ombord. Han har tagit ut den då. Ja, okej, då har du fått ut 2 personer, då är det klara. Då har du hittat alla. Ja, bra, då kan du stänga av pumpen på 3an och så ser du till så att den är fylld då från 5an. Kan jag koppla i en brandpost här så kan vi fylla vatten här då. Koppla brandpost här bara. Vi behöver inte dra ut någon slang, men vi kan koppla brandpost. Ja, Thomas, vi kopplar en brandpost här så kan vi fylla upp här också 1an då. Ja, vi fyller färdigt från 5an först, så rullar vi fram med den och fyller upp den som brandpost. Ja. Fyllning på.